Hej och välkomna till Biolabbet och experimentkalendern. Vi gör ett experiment varje dag ända fram till jul. Och vad ska vi göra idag? Jo, idag så ska vi ta reda på vilka färger det är som döljer sig bakom varje färg i de här godisarna. Vi behöver godis, vi behöver vatten, vi behöver provrör, men det går bra med något litet glas eller något sånt också. Vi har såna här pipetter, men där kan man faktiskt använda sugrör också och bara hålla för med fingret. Vi har även kromatografipapper. De ska vi använda oss av. Har man inte det hemma så går det bra med vanligt kaffefilter. Men ta det som är blekt, det vita, inte sånt som är oblekt. Jag tror att jag väljer en brun och en blå godisipa. Så ska vi ha på lite vatten. Och nu är det så att vi bara ska ta lite vatten. Bara precis så att den täcker själva godisen. Se hur det kommer den här. Ja, det blir lite mer vatten här, men det funkar. Där. Och är man riktigt smart här, då tar man varmt vatten. För varmt vatten, det löser bättre än vad kallt vatten gör. Nu ska vi se. Färgen har löst upp sig i vattnet och vi kommer till vår fråga, hur många färger finns det i varje färg? Det vill vi ta reda på nu. Och då gör vi så att vi lyfter över det färgade vattnet. Nu vill vi inte ha med själva godiset, utan vi vill bara ha det här fint färgade vattnet. Där, blått och det bruna. Tror det räcker alldeles utmärkt ändå. Och det vi ska göra nu. Det är att vi bara tar sådana här kromatografipapper. Vi stoppar ner dem i färglösningen. Om man gör med kaffefilter, då tar man en liten droppe, droppar det på kaffefiltret och så får man se hur färgen vandrar utåt. För nu är det nämligen så att de här färgerna är molekyler som finns där i vattnet. Och de kommer vandra med vattnet uppåt. Och är det små molekyler, då följer de med vattnet långt upp. Är det större molekyler, då kommer de inte så himla långt upp. Så det är så vi ska se hur många olika färger det finns i varje färg. We'll be right back.